Här står jag framför den mycket omdebatterade vattentornet på Solberget i Växjö. På 50-talet byggdes vattentornet för att försörja Växjö med vatten. Medan idag står det tomt och har ingen funktion. För 10 år sedan sålde Växjö kommun tornet till NCC som idag vill bygga om tornet till lägenheter. Innan sommaren godkände byggnadsnämnden byggherrens begäran för att få bygga om tornet till lägenheter. Detta var ett enigt beslut även från politikernas sida. Varför såldes vattentornet? Varför ska det byggas ett våningshus här? Vilka tjänar på det och vem förlorar på det? Det och många andra frågor vill vi ha svar på i det här reportaget. Ja, det första vattentornet här i staden byggdes 1887 redan och det var en stor tegelbyggnad. Ja, eftersom staden behövde mer och mer vatten så var det här gamla vattentornet för litet och så bestämde man 1956 att det skulle byggas ett nytt vattentorn och det är såklart 1957. Man kan väl först säga att det här gamla vattentornet det var ju för litet för den växande staden. Alltså stan växte, man använde mer och mer vatten och alltså behövde man bygga ett nytt vattentorn. Och då blev det som så här att man byggde det nya vattentornet precis jämte det gamla som du ser här. Och det här gamla vattentornet från 1887, det var ju en väldigt välbyggd tegel och detaljer som var dekorativa. Och jag personligen tycker det var väldigt vackert. Men vid den här tiden på 50-talet så hade man ju en väldigt framtidstro om man skulle bygga nytt och fint. Och när man läser tidningsartiklarna från den här tiden så menar man att det här gamla vattentornet hade inget värde. Det skulle försvinna. Och när det nya vattentornet som ritades, här är ju det första arkitektförslaget, så menar man att det här var stilrent, det var futuristiskt och det var låg rätt i tiden. Så då menar man att det här gamla skulle bara bort snabbast möjligast. Men man hade ett problem med att man fick inte pengar till att riva det gamla vattentornet så att det stod i hela 6 år fram till 1963 innan man rev det. Vad tror du, varför har politiker enats om att bygga om här? Ja, det är svårt att säga. Alltså, det var ju ett lätt sätt. Det var för det första så här att för ett antal år sedan, 90-talet någonting, så var det modernt att bygga om vattentorn till bostäder. Man gjorde det i Kalmar, man gjorde det i Malmö. Vad gäller Malmö så är det ju ett fint gammalt tegeltorn. Och det blir trevliga, speciella lägenheter. Och så kom tanken upp att kanske kunde man göra det, lösa problemet med Växjös vattentorn genom att bygga bostäder där, för att annars skulle det rivas. Det kommer bli jättebra, men jag tror inte att det byggs ett hus. Jag vet att det inte kommer byggas ett stort bostadshus på Solberget. Platsen vill någonting helt annat. Det är också väldigt viktigt vad platsen vill. Vi tror att vi bestämmer allting, men den platsen vill någonting. Men det lever någonting där. I det här fallet så är det inte kanske helt politikerna eller invånarna som bestämmer, utan det är NCC som är byggherren och de verkar inte vilja lyssna på någonting annat än det de har bestämt sig för. Nej, men de är inte heller allenarådande. De kan inte heller helt och hållet jobba mot Solbergs ande. Det här, jag tycker, är ett utmärkt plats att bygga ett högt hus på. Därför att vi har en etablerad park runt omkring. I vanliga fall om vi skulle ha byggt ett högt hus inne i stan så hade det ju blivit, kanske krävts att man då hade hus och parkeringsplatser och annat runt närmast huset. Men här finns en etablerad park som ju skulle bli mer använd. Vi får ett hus i mitten av den här parken som är upplyst på kvällarna. Vi får en gångväg upp så att det finns alltså ljus plötsligt som inte har funnits tidigare. Så jag tycker att det tillför parken trygghet. Och det tar inte mer yta av parken än vad vattentornet gör idag. Så att jag kan bara se att det här tillför positiva saker. Man kommer närmare solen. Ja, gör man. Och man tillför Växjöborna ett unikt boende som inte har funnits tidigare. Alltså vi har ju inte bortskämda med utsikt där vi bor. Vi kan bo vid vattnet och vi kan bo vid ängar, men inte högt. Och det här ger ju plötsligt en hel del människor möjlighet att bo med en fantastisk utsikt. Och det tycker jag man ska unna människor. Alltså jag måste säga som så att vattentornet har ju inte haft någon funktion under lång tid. Det är ganska dåligt skick. Och hittar man ett alternativ så tycker jag också att det faktiskt går att riva. Så då är du för rivningen? Jag säger inte att jag är för, men om man hittar ett bättre alternativ så tycker jag att det går att riva. För att visst har vattentornet ett värde, men det är inte så högt att det ska skyddas till varje pris. Alltså den nya planen med vattentornet, det handlar om att bygga ett nytt bostadshus där det gamla vattentornet befinner sig.
Och vi har en begäran om förhandsbesked från en byggherre då som vill bygga ett nytt bostadshus på exakt på den platsen där det befintliga vattentornet befinner sig. Jag tror att de kommer att besinna sig. För att de har inte laglig rätt att besluta om något bygge där. Och gör de det så är det tjänstefel. Vad säger lagen? Lagen säger tjänstefel. Därför att lagen säger att ett bygglov kräver att bygglovet inte strider mot plan. Alltså detaljplan. Och här finns en detaljplan som gör det omöjligt att bygga ett sådant hus. En del tycker väl att det strider, bryter mot lagen, men man kan säga att en del tycker att det strider mot den detaljplanen som finns på området. Och man kan väl säga att det finns en detaljplan på området och den säger att man får använda den här byggplatsen för bostadsändamål. Men det står inget heller i detaljplanen om man får riva befintligt torn eller inte. Och det står heller inget om hur hög byggnad, bostadsbyggnad man får bygga där. Så att det är den frågan som nu kommer upp på byggnadsnämndens bord och tar ställning till. Hur hög kan den nya byggnaden vara? Kan den vara 20 meter högre än en befintlig torn är? Stämmer det med Växjös stadsbild? Och vilka verkningar får man för kringliggande bebyggelse, skuggor och så vidare av ett nytt högre torn? Så att det är de ytterst de frågorna som inte finns behandlade i den här planen som vi har att ta ställning till. Det är ju politikerna och i byggnadsnämnden som har deras ansvar är att tillämpa plan- och bygglagen. Där står det mycket tydligt att man ska hushålla med olika markområden och använda dem till det de bäst behövs till. Och att man ska lyssna på medborgarna, att man ska absolut inte ta beslut om någonting som strider mot detaljplan, vilket det här förslaget uppenbart gör. Varför sålde kommunen vattentornet? Fanns det redan då planer på att vattentornet har ingen funktion och därför måste vi bli av med det? Eller? Ja, vattentornet var taget ur drift och det stod för fäfot kan man säga. Va? Vattentornet, eller Växjö försörjdes ju via vattentornet på Teleborg då. Va? Och det fanns inget skäl för kommunen att ha det kvar. Tekniska förvaltningen då som var den som var ansvarig för det ville inte ha några driftskostnader på det här. Därför bestämde man sig alltså för att avbyta. Fanns det tankar då om att det är en kultplats eller kulturell plats där och därför så måste den bevaras? Eller? Nej, man talade faktiskt inte så mycket. Och detaljplanen hellre har ju ingen, har ju inte på något sätt skydda tornet va, som, med någon Q-märkning eller så här. Men det fanns väl ett Q-märke från början men det togs bort? Ja, det finns inte med i den plan som gäller i dagsläget i alla fall. Va? Ja, om vi börjar från begynnelsen så köpte vi vattentornet 1995 tror jag det var, utav kommunen. Kommunen utlyste en anbudstävling som vi vann och vi förvärvade tornet då i syfte att bygga bostäder. Det har inte blivit så? Nej, vi har haft ett antal förslag här under årens gång och bland annat att bygga studentbostäder som visade sig att det gick inte att genomföra. Vi har också haft ytterligare ett förslag att bygga om befintlig torn till lägenheter. Men alltså befintliga husets form begränsade möjligheterna att utnyttja huset på ett bra sätt. Så att det gick inte att få ekonomi helt enkelt. Yesterday the odds were stacked in favor of my expectations. Lying above the rest, never falling from the nest. Tuesday came and went and now I'm in a little situation. Det viktiga är ju att själva berget är ett kulturminne. Och berget är en forntida kultplats. Och troligen bronsålder. Och det berget det har varit inmutat på tre sidor på väst- och sydsidan med hällristningar. Och endast en av dem finns kvar på västsidan. De andra två har man sprängt bort i tidigare byggnationer.
Men redan namnet visar ju Solberget, det är alltså bronsålderskulten. Sen flyttade man troligen kultplatsen uppåt norrut till Hov, där ligger Hovslund. Och det är ju erkänt även av kritiska historiker att där har varit en kultplats. Och då kan hända det är järnålder eller något sånt där, så att det ligger medan Solberget är äldre. Ja, jag tycker politikerna har vid flera tillfällen just vittnat, både uttryckligen själva sagt att de vet väldigt lite om den här platsen och att tack för att vi har fått veta detta och så vidare. Så att med den insikten så borde man förstå att har vi egentligen tillräckligt med kunskap för att fatta ett sånt här beslut? Men den som, om den galne visste han var galen, så vore han inte galen. Men jag menar, om man känner bara på sig att man inte riktigt har kunskap tillräckligt, då tycker jag, varför är det så bråttom? Varför kan vi inte vänta? Varför kan vi inte förbättra beslutsunderlaget? Ta reda på så mycket som möjligt och göra ett sånt detaljplanarbete som behövs. För då måste man verkligen ånyo ta upp alla aspekter igen. Man kan fråga sig, varför är det så bråttom? Varför vill man inte ha kunskap om det finns, om det är uppenbart, man kan märka att jag saknar ju kunskap här och här och här och här. Varför heter det Solberg? Ja, alltså bronsålderskulten, det var solen som man dyrkade. Och då har det därför denna höga punkt och så med sjön i söder och hela den kultursträckningen som går utåt norr. Det hör samman. Och det intressanta är att Hov, byn som omfattar just kultplatsen i Hovslund, den går ner här och omfattar även Solberget med bara en liten fyrkantig bit. Och så går Växjös område upp på väster- och östersida. Men Hov tränger in här för att behålla sitt berg. Jag tror man ska tänka på att det har någon betydelse det. Jag tror att man kommer att svara ja från nämnden. Att man är positiv till det här förhandsbeskedet. Eller förfrågan om att bygga. Att man är positiv till det alltså. Ja, vi jobbar som vi alltid har gjort med sådana här projekt. Det var därför jag tog med den här lilla. Alltså, vi har sedan vi började det här kontoret jobbat efter någon slags devis som Palladio, som var arkitekt i början av 1500-talet, han skrev. Att jag läser upp det. Innan man börjar bygga bör man noggrant genomtänka varje del i byggnaden i plan och fasad. Vid varje bygge är det nödvändigt att aktiva på träning utan vilket ingen byggnad förtjänar att prisas. Dessa är nyttan, hållbarheten och skönheten. Och det är egentligen det vi har arbetat efter. Alltså, nyttan kan man säga, det är det här med att man gör planlösningar så att det blir bra lägenheter. Man får ljus från många håll, man har utsikt, man gör så att lägenheterna fungerar. Hållbarheten är att huset ska byggas i material så att det kan stå i 100 år. Och skönheten är just det här som vi har arbetat med i det här fallet. Att det är ju en väldigt viktig byggnad för Växjö i och med att den står på den högsta punkten. Redan idag ser man vattentornet när man kommer från Alvesta, man kommer i alla infarter. Och det här blir alltså högre än det befintliga vattentornet. Så för oss har det varit väldigt viktigt att försöka hitta en form på huset som gör att det blir ett vackert hus. Ska det vara någonting som är symbol eller landmärke, så ska det vara ett landmärke som så många som möjligt kan identifiera sig med. Och jag, i det här fallet då, bostäder på den heliga kultplatsen Solberget, alltså som blir dyra bostäder, det förstår jag inte att man kan känna att det är en symbol som många kan identifiera sig med. Så det blir Växjös nya symbol. Ja, ett landmärke har ju många talat om och det talar vi väl också om. Och jag tycker kanske att det befintliga tornet, för mig är det inte vackert alls. Jag tror inte så många Växjöbor kanske tycker att det är vackert. Man kan ju säga som så att det finns en kulturplats, eller en kultplats kan man ju nästan kalla det för, Solberget. Och där finns en symbol, ett landmärke, ett befintligt torn. Men det håller ju på att förfalla, det står ju vittra sönder och man har ju byggt ett stängsel runt omkring det. Så att man kan ju inte komma i närheten utav. Det är därför att det är en fara för allmänheten, det ramlar ner sådana här fasadskivor när det blåser i det befintliga tornet. Så att vad man då kan fråga sig, det är ju att
Vad kommer hända? Det är kanske då att man river det befintliga tornet. Och det finns ju de som tycker att man ska göra det och inte bygga upp något nytt alls. Men samtidigt kan man ju säga att ett nytt hus eller ett nytt torn på den platsen befäster liksom platsens värde genom ett nytt landmärke då som på samma sätt som det gamla tornet tillvaratar platsens kultvärde. Det talas mycket om att det kanske kommer att bli Växjös nya landmärke. På det nya landmärket kommer det att finnas någon café och liknande där folk kan samlas högst upp. Det tillåter ju inte planen, och eftersom man är angelägen om att försöka få kunna bygga det här rätt snart, så vill man ju inte ha någon planändring. Och det är därför vi har hållit oss till de här 14 metrarna på marken. Annars hade vi kunnat göra ett mycket större hus. Men de här 14 metrarna är som sagt vårt krav, eller kommunens krav på oss. Och dessutom så är det bostäder som är tillåtna. Så att hade man gått in för att bygga ett café där uppe, då hade man behövt en utrymningsväg till. Man behövde ett mycket större trapphus. Vi hade inte klarat att få in några lägenheter, därför att trapphuset i sig hade tagit så stor del av volymen så det hade inte gått. Ja, det är enbart på grund av att det har ett kulturvärde som du vill ha kvar, vattentornet? Ja, jag vill ha det kvar på grund av kulturvärdet och att det är en väldigt vacker park som alla kan vistas i. Och vi är rädda att den störs som de börjar bygga här, för att det är väldigt tunn jordmån här. Och de säger ju att inte något träd ska vissna, men det, tyvärr så kommer det göra det. Och sen har vi då en väldigt liten parkering här, och alla vet ju idag om det ska bli nu en skyskrapa här, så är det mer än en bil i varje familj tyvärr. Och har de tagit ena lillfingret så tar de gärna hela handen, och då blir det ju hela berget som ryker. Ja, parken runt om är ju tanken att den inte ska ombyggas, för det finns ju bland annat fornlämningar där, det finns en hällristning och gravar. Och de som ska eventuellt bygga nu det här höga huset, de har ju bara den platsen där vattentornet står idag. Så man ska ju inte bygga mer än det är absolut nödvändiga där. Man har ju föreslagit 39 bostadslägenheter i tornet. Men redan idag finns ju en stor parkering här, och den kommer att utökas med cirka 17 platser. Det finns redan protester från människorna, från invånarna. Ja, de tycker ju att grannar har protesterat här, för att de får ju en helt annan närmiljö, alltså grannmiljö. De får ett stort hus som skuggar dem, de får massa bilar, helt förändrad miljö. Det är det de är rädda för, bilar och trafik eller? Ja, det kan man väl säga, det är väl grunden till rädslan, och den är ju högst befogad, för att det saknas ju parkeringsplatser till de som bor här idag. Och ska man då ha in parkeringsplatser för 40 lägenheter? Sen undrar man var man ska ha miljöhus för någonstans. Det måste man ha till nya byggnationer. Det finns ingen plats i något miljöhus här, utan att spränga sönder berget. Och det har man talat om också, att man måste spränga sönder berget för att få dit bilarna. Ja, just det. Och miljöhus kanske. Det är ju en fråga som har tagits upp nu i det här tidiga samrådet, eller när vi har gått in med den här förfrågan, och man har sagt att det där ska vi se över. Därför att det vi har gjort är att vi har lämnat in en ansökan där vi visar att vi uppfyller parkeringsnormen och att vi alltså uppfyller alla de krav som finns inom kommunen. Men sen kan det ju vara så att vi själva ställer högre krav på antal parkeringsplatser och av den anledningen försöker hitta andra lösningar. Men i det här läget så har vi varit noggranna med att se till att vi uppfyller de krav som planen ställer och som kommunen ställer när det gäller antalet parkeringsplatser. Vi kommer att ta hänsyn till den förändringen som det innebär för stadsbilden då. Hur det här nya förslaget med det nya tornet påverkar Växjös stadsbild. Det är väl ytterst det ställningstagandet man får göra om en 20 meter högre byggnad passar in i Växjös stadsbild. Och också vilken påverkan det kommer att få på befintlig kringliggande bebyggelse. Vilka nya skuggbildningar som det kommer innebära. Ja, min åsikt är ju att vi förstör definitivt inte parken. Parken finns ju kvar. Vår lilla yta är ju inte mer än, kan inte exakt, men den är nog 1000 kvadrat någonting. Och jag tycker att det här skulle komplettera parken. Faktiskt på ett bra sätt. Parken idag tycker jag är kanske de få gångerna, eller gångerna jag rör mig där uppe, så ser jag inga människor i parken. Så att
Jag tror inte det är fel att bygga ett bostadshus på den platsen. Blir så som politikerna har sagt, vad kommer du att göra? Ja, vi kommer att hjälpa de som vill överklaga till få en rättsprövning på detta. Och den kommer ju att köras, för det finns så många grannar som har rätt att klaga, och de kommer att göra det, och vi kommer att hjälpa dem. Ja, det finns ju alla möjliga bevekelsegrunder för att protestera mot, och precis som du säger, och folk är väl ofta också lite rädda för förändringar, nya saker. Det är ju alltid så när någon kommer och föreslår något nytt, att det blir protester från dels från de som bor omkring och dels för de som vill bevara det gamla. Och det får man ha förståelse för, och det tycker jag att vi har beaktat i den här processen. Men det finns även de som är helt säkra på att det kommer inte att bli av. De kommer att protestera. Hur kommer ni att göra? Ja, vi kan inte göra det. Det är ju en demokratisk process här. Alltså det är ju i så fall det beslutet som kommunen tar som några kommer ha synpunkter på. Jag kan inte göra något åt det. För det kan dra ut på tiden? Det kan göra. Men så är ju alla bygglovsärenden. Idag så protesterar grannarna och de som bor i närheten där. Varför gör de det, tror du? Ja, ofta är det väl så vid förändring utav någonting att det finns människor som har olika synpunkter. Det vore ju märkligt annars. Men det är ingen som protesterade då när NCC köpte byggnaden? Nej, det fanns ingenting. Det var som jag sa, det var två anbud vid det tillfället. Det presenterades för kommunstyrelsen, och kommunstyrelsen valde NCC som köpare. Hur går det om man vill överklaga? Ja, det kan man ju göra. Det är frågan om då vilka som kommer vara sakägare formellt i juridisk mening i det här sammanhanget. Och vi har ju inbjudit hela allmänheten i Växjö stad att komma med synpunkter. Och det är ju flera här i yttranden som har inkommit också från folk som bor på andra ställen runt om i staden, och de kommer ju naturligtvis inte ha rätt att överklaga, utan orsaken att vi har tagit in de yttranden det är att vi ville höra vad den allmänna opinionen var överhuvudtaget till det här, och vi har fått in mycket positiva yttranden också. Det fanns till och med en kafé där uppe, kafeteria på tornet, och sen har det stängts. Vet du varför? Det har funnits en kafeteria uppe på tornet när det var i bruk som vattentorn, och det fanns väl också fram till 1990 någon gång, tror jag den stängdes, och den levde väl även efter vattentornet slutade fungera som vattentorn och kaféet, och jag vet inte varför det stängdes, men jag tror att det var för att det var för dåligt underlag, och jag har hört att det fanns någon hiss som var väldigt liten och som bara tog ett fåtal personer, så det var väldigt besvärligt att ta sig upp till det här utsiktspunkten och kafeterian där uppe. Så det stängdes nog helt enkelt på grund av för lite underlag.
Ja, vi hade café där uppe och det var ju mycket turister som kom. Vi hade många pensionärsbussar och ofta så fick de vänta med en buss ner och se staden och sen bytte de då. Och sen har vi många då dagis var det där uppe. Vi var uppe och åt saft och negerbollar och de firade jämna år där uppe ofta och konferenser och alla möjliga. Väldigt mycket turister hade vi här uppe och det gick hur bra som helst. Forgive me if I'm keeping you apart from better conversation. Hung up on all my doubt, trying to sort the whole thing out. Tell me that I'm smart enough to deal with all the information. Det finns de som tycker att kommunen borde köpa tillbaka vattentornet. Ja, så vad ska kommunen ha det till? Kan man ju fråga sig. Ja, bygga en kafé där uppe eller någonting. Ja. Ja, det är väl lönsamhetsaspekter på det här. Fastigheten är försåld, NCC rår över den och de... Och tillsammans med byggnadsnämnden så har de ju de utvecklingsmöjligheter som har skissats på nu. Ingen vet väl i dagsläget. Hur det kommer att se ut, den eventuella byggnationen. För det är bara ett förslag. Där. Idag står alltså tornet mer och skräpar ju i det skick det befinner sig nu. Och de är väldigt rädda också för att komma i konflikt med NCC. Eftersom det här är sålt för en gång i tiden. Det finns en detaljplan som säger bostäder. De är rädda för att köpet ska gå tillbaka till exempel också. För då skulle de tvingas köpa tillbaka vattentornet. Det vill de inte. Det finns inget intresse för det. Man kan till och med tänka sig skadeståndskrav från NCC och det är de inte heller intresserade av. Men när man nu har sett att det inte går att göra ekonomi i den förutsättning som gavs första gången, då tycker jag att man ska ta konsekvenserna. Både NCC och Växjö kommun ska ta konsekvenserna av detta och omarbeta förslaget. Kommunen har ju alltid rätt att... så att säga utnyttja sin förköpsrätt, men det bygger på att vi har för avsikt att sälja det. Man kan ju inte bara köpa tillbaka det av oss rakt upp och ner utan att vi är överens. Är det det Växjö behöver, att en sån här lägenhetsbygge här? Nej, Växjö behöver, det kan hända, men då finns det många platser att bygga på. Växjö kan bygga hur höga hus de vill om de söker upp en lämplig plats, men en lämplig plats är ju inte ett kulturvärde, ett kulturarv från bronsåldern. Det är ju också en fullständigt solklar sak om man tittar på plan- och bygglagen. Man ska placera varje byggnation där den är mest lämpad. Och så ska man dessutom skydda kulturvärden. Så här är ju två aspekter som inte är beaktade. Jag tror inte det är fel att bygga ett bostadshus på den platsen. Men behöver Växjö lyxlägenheter? Lyxlägenheter. Växjö behöver lägenheter. Du ser vad som byggs överallt. Och vi behöver naturligtvis både alla sorters lägenheter. Jag menar, för varje ny lägenhet man bygger så frigörs det ju ett antal bostäder bakåt i kedjan. Så jag tror det är nyttigt för ett samhälle som växer att det skapas lägenheter av olika klass. Inte någon skyskrapa. Utan jag vill ju behålla vattentornet och det är det vi jobbar för. Jag med många, många flera. Jag har till och med gått
Jag har frågat ner i stan, jag har frågat ungdomar, jag har frågat poliser. Alla är emot detta och den lilla skaran är för det tyvärr. Men jag vill ha kvar vattentornet som det är och jag vill ha vandrarhem här och café uppe i toppen. Och jag är helt hundra på att det går. Jag är helt hundra och det är många, många andra med mig också. Det finns också många som är väldigt positiva. Jag möter väldigt många människor som är positiva till det här bygget. Och det är väl kanske så att de som är negativa hörs mest. Så kan det också vara. Vad tycker du om att de ska riva vattentornet i Växjö? Jag tycker inte att de ska göra det. Jag tycker att det kan vara ett vattentorn och sen kan man ha ett café där eller något för att liksom bara byggs lägenheter överallt och sånt där. Det är väldigt onödigt tycker jag. Det tycker jag är väldigt spännande och roligt och jag tycker det är en bra idé. Bara man får se till att människor kan vistas i parkområdet som är rätt så nära ändå. Och det tror jag man kan. Så blir det en riktig fäste för blicken när man ser ett höghus där. Jag tycker det är bra. Ja, det är väl inte så jävla bra. Varför inte? Men det, vad är det du tycker dåligt? Man borde K-märka det eftersom att det är ändå så vattentorn. Jag tycker det låter som en bra idé. Eftersom att det behövs mer bostadsrätter här i Växjö. Och det blir ett bra ställe att bygga på. Det blir nog väldigt attraktivt. Det är väl inte fel att bygga hus. Men det ska inte vara några höghus tycker jag inte. Okay. Som de har pratat om. För det här kommer bli ett riktigt stort höghus. Ja, det tycker jag inte det ska vara. Vad tycker du det skulle vara istället? Det ska vara lägre, högst ja, 2-3 våningshus max. Okay. Om de nu är tvunget ska riva det, för det är ju ganska synd med. Du tycker inte de ska riva det överhuvudtaget alltså? Inte, nej. Nej. Inte så bra. Varför inte? Vattentornet har funnits här i Växjö ganska länge och man vill gärna ha kvar det. Okay. Som de river nästan allt gammalt nu, så varför riva någonting annat? Okay. Vad tycker du? Jag tycker det är dåligt. Jag tycker att det ska vara kvar så, för de bygger så himla mycket hus och allting. Mycket god idé. Tycker du det? Ja. Varför då? Bra utveckling för Växjö. Du tycker det är jättebra att det ska bli bostadsrätter också, inte något annat? Ja, se fram emot det. Ja. Kanske flytta dit själv. Ja. Du vet att det var ju ett café där innan. Mm. Vad tyckte du om det? Skulle det kanske vara bra också att café där? Jag tror inte det är lite... Jag vet inte. Det var så länge sedan. Mm. Ja. Jag tycker det verkar ganska dumt med tanke på att det är ju ändå ett vattentorn och sen är det allt massa runt omkring som antagligen kommer störa som man bygger bostäder där. Visste du att det var K-märkt innan? Ja, det visste jag. För att jag har vänner som gör något arbete om det så här projekt, tjus, om typ dess historia så där. Ja, men jag tror att varje stad behöver lite skrytbygge typ som Torso i Malmö och då får vi vårt vattentorn. Coolt. Men kan du förstå dem som tycker att man absolut inte ska bygga lägenheter? Nej, egentligen inte. Och sånt i varje fall. Så vi har mycket fik och det öppnas lite här och där. Det enda som skulle behövas är något som är öppet lite senare på kvällen i stan i sådana fall. Men där ute det känns lite offside att fik där ändå. Så jag tycker det är bättre att slänga upp ett riktmärke så att säga i stan. Alldeles utmärkt. Vad är det som är så bra med det då? Ja, det används och inte bara står och förfaller. Det ska användas till något. Vad tycker du om att det är just lägenheter de bygger? Det gör mig ingenting. Det är helt okej. Okay. Jag tycker det är väldigt tråkigt för att det kan ju vara väldigt fint om, det är, om de bevarar kulturen här i stan. Det tycker vi är alldeles utmärkt. Ett mycket, mycket bra förslag. Varför tycker du detta? Därför att den här stan behöver väldigt mycket fler bostäder. Som då speciellt studenter och de kanske inte har råd att bo där men då är det andra människor som flyttar in i det fina nya huset och så finns det andra lägenheter som blir lediga och så blir det en omflyttning. Så det tycker vi alltså utmärkt. Men tycker du inte det är bra att det byggs lägenheter så folk kan bo där och så? Ja, men 16-våningshus och sådär, just där också att man behöver riva något. Det är en så här mark man kan ha till en park så att det kan vara för allmänheten också tycker jag. Men innan fanns det ju ett fik där. Vad tycker du om det? Tycker du det är bättre liksom, idé kanske ha ett fik, kanske lite nattklubb och restaurang så där, istället för att ha massa bostadsrätter? Det skulle ju säga också vara häftigt, men jag kör nog hellre på lägenheter faktiskt. Man kan ju bygga där uppe ett café eller någonting istället för att riva hela. Det är som man gärna har någonting också. Okay. Som man kan se. Tycker du är med eller? Ja, det är bättre. Okay. Utsikter och allting typ. Det hade varit schysst att bygga någon restaurang eller någonting tycker jag. Alltså man kan ju ändå liksom fräscha till det lite, renovera det på något vis. Och... Ja,
restaurang, café, något. Vad tycker du om det, alltså den idén att man kanske skulle ha lite fik och lite restaurang och sånt? Låter jättemysigt. Det tycker jag är ganska onödigt, för det finns väldigt, väldigt gott om sådana här redan. Så det finns en uppsjö av restauranger och fik. Så där behöver vi inte ha fler. Bostäder och mer människor. Okej. Vad tycker du om det då? Att de ska riva och bygga lägenheter? Jag vet inte. Vad tycker du det ska vara istället då? Jag har inte tänkt på det. Jag tycker det är för jävligt. Varför då? Nej, men alltså en sån sånt gammalt skönt ställe som Vattentornet är, där liksom det finns så mycket minnen därifrån, och det gör, alltså det är en stor del av Växjö stad tycker jag, precis som domkyrkan eller som residenset eller vad fasen som helst liksom. Men tycker du inte att det är bra att de bygger så att folk får bostäder och sådär? Jo, absolut, men det finns väldigt mycket mark som inte utnyttjas i Växjö. Sen, så visst, det finns kanske inte så mycket här i centrala Växjö heller, men man får väl inte vara så kräsen helt enkelt. Om vi säger att vi har bostadsbrist, då behöver man inte bygga sådana här dyra lägenheter. Vad men de bygger det? Mycket andra lägenheter också. Så de bygger inte bara, det är inte så att de lägger av och bygger lägenheter bara för de bygger dyra där, utan de bygger, som på norr bygger de ju vanliga bostadsrätter, eller vanliga hyresrätter, och på lite andra ställen de håller på att bygga i hela stan ju. Kommer Växjö, alltså Växjös karaktär att försvinna utan Vattentornet? Alltså personligen är ju Växjö domkyrka det är ju karaktären i stan för min del. Visst har Vattentornet en betydelse, för jag ser ju det från mitt kontorsfönster varje dag, men hittar man ett alternativ som är väl arkitektoniskt utfört och fyller en funktion, då tycker jag att det väl skulle kunna utföras. Jag tycker vi har ett ansvar att förvalta den här platsen som vi nu äger. Att uppföra ett hus som vi kan stå bakom och tycker vi är stolta över. Och det är det vi har för avsikt att göra. I sånt här fall är det ju, alltså, dels är det stadsplanen som är viktig och den har vi följt. Och sen är det brandbestämmelserna som är väldigt viktiga. Man måste ju kunna bo här och känna sig trygg. Och det var det som gjorde att det gamla vattentornet inte var användbart. Därför att det trapphuset uppfyllde inte de brandbestämmelser som man har idag. Så att då hade man fått bygga ytterligare ett trapphus och det fungerade inte. Så att det vi gör nu det är att vi bygger ett trapphus som uppfyller alla brandbestämmelser så att alla kan känna sig trygga i det här huset. Så att normer och bestämmelser ligger naturligtvis i botten när vi börjar rita. Att vi känner till vad som krävs. Nu för tiden skissar man ju redan från början tredimensionellt. Och idén med det är ju att vi ska kunna visa och titta på själva och se hur kommer det här se ut på långt håll. Därför för det här huset är det viktigt att man kommer under, kan se själv alltså hur detaljerna ska se ut på avstånd och sen på nära håll. Och det är lite unikt det här huset just därför. I vanliga fall så ser man oftast husen bara på nära håll. Men här ser vi det både på långt håll och på nära håll. Och det gör att det blir både en fråga om hur man utformar volymen, hur man väljer materialen och hur man väljer att utforma detaljerna. Så att det som finns nu är en skiss, en tidig skiss, där vi har talat om att så här många lägenheter går in. Vi vill ha den här formen på det och sen om hur man väljer materialen och gestaltar det i detalj, dit har vi inte kommit ännu, eftersom det vi är ute efter nu är att få ett förhandsbesked, det vill säga ett besked innan bygglovet. Vi har inte ens gjort bygghandlingar ännu.